Det är inte benen när du klätt upp. Tack Anna. Jag heter Nick Falkvinge. En gång satte jag upp en webbsajt som var det första piratpartiet. Det är över 60 piratpartier i världen nu. Och jag får särskilt hälsa våra vänner från det norska systerpartiet välkomna hit till medborgarplatsen i Stockholm. Det säger någonting. Det säger någonting om att det här är en global rörelse som handlar om flera saker. Det handlar om att stå upp för sina rättigheter. Det handlar om att det är en ny generation som inte längre accepterar att särintressen bestämmer hur samhället får se ut och inte. En gång var, i och med att jag grundade partiet, så var jag dess första partiledare. År 2010 så hade det uppstått en situation med The Pirate Bay. När upphovsrättsindustrin försökte styra samhället genom att skrämmas. Genom att hota. Så tystade man andra till lydnad. Det tyckte jag då är fullständigt oacceptabelt. Och det tycker jag idag är fullständigt oacceptabelt. Sådant ska inte få förekomma i ett samhälle som har anspråk på att kalla sig demokratiskt. Och det är därför vi står här idag. Av precis samma anledning som 2010. Då letade kultur Delningshjälpmedelstjänsten, kan man kalla det så. Det är inte en fildelningstjänst i sig, men det är en sökmotor för kulturdelning. Då tog det i genomsnitt 20 minuter från det att de signade upp med en ny internetleverantör till att den internetleverantören fick sitt första hotsamtal på telefon. 20 minuter. Hot var tyvärr väldigt effektiva. Jag tyckte inte att samhället skulle se ut så. Så då, våren 2010, fattade jag ett beslut som partiledare för Piratpartiet att så här ska det inte se ut, så här får inte samhället fungera. Nu startar vi en internetleverantör och säger och helt enkelt plockar upp den handske som industrin har kastat till oss. Vill ni ha bråk så ska ni få bråk. Därför står vi här idag. Vi finner oss inte i att upphovsrättsindustrin hotar, skrämmer och kväser politiska yttringar till tystnad när den inte passar med deras särintressen. Och det är en rörelse som jag fortsatt är väldigt stolt att vara en del av långt efter jag klivit ner som partiledare. Tack så mycket.